Experiment. Utvinna salt från saltlösning. Frågeställning. Hur för jag tillbaka saltet? Blandade saltlösningen. Ekolv, natriumklorid, vatten. Falksalt. Sked. Bägare. Hypotes 1. Koka lösningen. Resultat. Vattnet förgångades, saltkristaller är kvar. Bägare och träfot. Hypotes 2. Avdunsta vattnet. Glasskal, cirka 20 grader. Saltlösning. Satte skalen i ett dragskåp i en vecka. Detta är en bild på slutsatsen. Test 3. Filtrera vattnet. Resultat. Lösningen var fortfarande salt. Ekholm, som kommer från namnet Erlenmeyer. Sil. Filtrera papper. Slutsats. Man låter vattnet avdunsta från saltlösningen. Det går snabbare vid högre temperatur. Koppling till omvärlden. Havssalt, snedstreck, flingsalt. Runt Medelhavet utvinner man havssalt genom att fylla stora bassänger och låta vattnet avdunsta. Detta är ett exempel på stora bassänger med havsvatten som de gör till salt, som man kan se.